TV-fabriken är den här veckan på Warner Bros. På Riddarholmen i Stockholm. Och här har jag träffat en lång man. Som heter Rickard Sjöberg. Vi har precis spelat in podden. Hur kändes det? Det kändes jättetrevligt och intressant tycker jag. Du är bra att prata med. Ja, detsamma. Ja. Nu syns jag inte, nu är jag för långt. Där uppe. Fantastiskt fint kontor för övrigt. Och vi har pratat om väldigt mycket saker i mer än en timme faktiskt. Ja. Och det har handlat om allt från hur allt det här startade till hur du känner dig i huvudet efter dina inspelningar. Mm. Ska jag berätta det? Jag är lite orolig för dig. Ja, du rekommenderade mig att söka vård för det där faktiskt. Jag vet inte. Mer om det här får man faktiskt höra om då i TV-fabriken den här veckan. Hej, Uffe. Han är här. Titta. Det är min wingman.